Green Cargo RC Lok. En RC2. Vi har ju Ockelbo. Förmodligen kommer vi tågmöte här, så jag kommer nog ett tåg där borta. Om ni inte pålast ni förstås. Körsignal längst bort där borta. Två stycken gröna körsignaler. Ja, som jag tror det är två möte. I Ockelbo. Kommer tåg där borta. Det ser ut som att vara en X2 eller något. Nej, det är Hector Ray-loop faktiskt. Nej, det är inte alls det. Det är en annan Green Cargo-loop. Med godståg. Det är två RC-lok. Två stycken RC-4. Kör besked. That's it.